Whoa! What the fuck, homie? What kind of shit is that? That's pretty sweet. Get him! Hey! Neko Nemo. Hey. Aminako Im. Backside heel. Wow. Wow, vilken grej. Halli Oliver, jag kan inte vara. Är det Oliver satt där? Fan! Jag får kram. Den var bra. Du ska hoppa. Men nu är jag naken, ger du. Tjena! Nej, det kunde gått åt helvete. Okej. Nej, ta det ljudet. Okej. Ta det ut den där på balkongen. Motorn får betala och pappa kommer betala alltså. Pappa kommer betala it. Motorn han spränger alltså. Turn. What kind of shit is that? Time glory challenge. Baby. Skål för en trevlig Valborg. Åh. Det är Valborg nu och midsommar just på samma Valborg, midsommar och nyår. Allt på samma gång. Jag kexar framför DJ-bordet. Jo, alltså Oscar och sånt. Jag vet ju också vilka fucking problem ni har med Oscar. Yeah. What? Jag har sagt.
Engelska nu. Are you... Everything good? Yeah. Audience? Shit. What the fuck is this? It's a toilet. Nothing more interesting. Okay. Alright. Let's go up. Welcome. Yeah, I'm Jasmine. Jasmine. Turning 21. Wait a minute. Who's this? Who's this? I believe it's the party. Welcome, welcome. Come in, come in. Thank welcome you. To my crib. 20-year-old crib. Yes, exactly. Okay, so this gonna is gonna show you our around. Crib. this is toilet. Show them. Okay, this is our hot tub. What? This is where the magic happens. Oh, you know. Show some other magic.